Okej. Idag ska jag och Henrik prova wasabi. Wasabi. Vi ska köra wasabi challenge. Och då ska man ta en sked wasabi och äta hela skeden. Utan att kräkas eller dricka mer. Ja. Och du har tagit en sked där. Lite sked, för jag klarar inte jättemycket och pappa tog en sked. Ja. Förseglad. Bort med den skiten. Och Coop. Ja, ingen reklam nu. Ser du till när du tycker att du har en full sked då? Ja, jag ser knappt. Ja. Ekereller, ska du med? Jag kan ta mer. Ska du ta mer? Ja. Det här. Okej. Oj, visa fram på kameran. Och han tog en sån sked. Då kan inte jag vara sämre. Och jag får ju ta lite wasabi också då. Typ så. Det kan bli ganska bra kanske. Eller ja, vi ska inte vara så meka nu. Vi tar lite till. Så. Vi tar hela tubbjärven. Inte svära. Nej, förlåt. Inte svära. Ska du ha mer eller? Nej, tack. Oh, det svider redan nu i näsan. Det här kommer bli kräkvarning på den här filmen. Men det är skitsamma. Ja, särskilt här borta. Ja, du har mjölken redo. Ja. Slut. Det här kommer svida i näsan ända uppe i bihålorna och snoren kommer in och... Ja, är du klar? Ja. Då kör vi. Och... 3, 2, 1, kör! Du också hela in. Försök kvar länge, man. Ja, du tar med på. Ja, okej. Smakar soja. Kommer ni spy? Spyr du, Henrik? Drick lite mjölk, blir det bra. Går det bra, pappa? Vi fejlade båda två. Mm. Sluta filma nu.